Frans Brorsson, pigg och glad. Vad säger du om firandet igår? Det var fantastiskt kul. Jag trodde det skulle vara kul, men det var slog förväntningarna och liksom var så nära fansen och jag kunde snacka om allt möjligt och bara ha det gött liksom. Det var fantastiskt kul. Du är lite blank i ögonen. När gick du och la dig? Det vet jag faktiskt inte. Jag har vilat lite idag på eftermiddagen. Det blev inte så mycket sömn i natt, så jag fick ta igen det idag. Så får jag säga, det blir rätt lugnt ikväll faktiskt. Vi kör i kronologisk ordning, så nu är vi ju här liksom. Vad säger du om det här, de här hyllningarna? Jag trodde det inte skulle bli så mycket folk faktiskt. Det är coolt att de liksom, fortsätter stötta liksom. Det gör de fantastiskt bra. Det känns som jag snackar med vissa som varit ute i andra klubbar i Europa att fansen här är fantastiska utöver det vanliga. Det känns verkligen som det stämmer. Om man blickar framåt lite, det är ju trots allt inte slut med Allsvenskan. Ni har ett par matcher kvar. Hur ska ni kunna ladda om till det? Jag vill fortsätta obesegrad, så jag har inga problem med det. Absolut inte. Så jag är taggad med att spela på söndag mot Gävle och sen kunna hjälpa HF lite. Har gärna kvar ett gräslag i Skåne, där var alltid kul att ha. Så jag hoppas kunna hjälpa dem lite där. Vad tror du om deras chanser? Det lutar ju åt kval om ni kan hjälpa dem då, så att inte Gävle kommer förbi. Ja, så absolut. Det är ett kval är tuffa. Det är bara två matcher, allt kan hända. Jag vet inte vem som ligger trea i Superettan. Det är Halmstad. Det är Halmstad. Det är ett tufft lag. Alltså. De är svåra att möta. Men det känns rätt öppet, om jag säger så. Men jag hoppas de kan klara det ändå. Fler Skånederbyn åt folket alltså. Men du, Frans, om man blickar framåt då, du kommer en ny säsong sen. Vad kan MFF göra för att bli ännu bättre nästa år och liksom bli mer framgångsrika Champions League etc? Ja, bra fråga. Det är väl att fortsätta ta kliv och utveckla vårt eget spel. Kanske våga spela mer och vara lite... Champions League-kvalen är ju det är små marginaler, så det gäller att ha detaljerna med sig som vi hade haft de föregående åren. Men det är väl små detaljer helt enkelt som man får slipa på.